Jag heter Anita Jernberger som har förmånen att få hälsa er välkomna och jag är ordförande i regionutvecklingsnämnden. Nämnden har ett huvudsyfte och det är att få vår region att växa. Här ska det vara skönt att leva, bra att leva och här ska det finnas mycket kunskap som lockar till sig människor. Och vecka 45 började ju igår. Och då kände jag adrenalinet liksom börja ticka så här. Nu händer det saker och ting. Nu kommer vi att få se det som sker hos oss här i Östergötland. Och det är så häftigt. Jag tänker så här, man hör så mycket. Man sitter på föredragen. Och ändå så kommer upp saker och ting som man inte hade en aning om. Och reflektionen efter gårdagen, vad var den? Jo, vi är på väg in i ett helt nytt samhälle. Var då på väg in i ett helt nytt samhälle? Vi är ju delvis där och vi har knappt märkt det. Och det tycker jag är rätt häftigt med den här snabba utvecklingen som vi går igenom. Vi människor tar till oss kunskap. Vi förändrar våra beteende allt eftersom det kommer ny teknik som serveras för oss på olika sätt. Och idag så ska vi också öppna våra sinnen för att ta till oss ytterligare områden. Och jag hoppas att det finns personer, företagare, entreprenörer, innovatörer, idékläckare på olika sätt som sitter här och träffar varandra för att liksom komma ett steg vidare. I mig finns det faktiskt en sån där liten idékläckare. Och då, när man då skulle ta fram den här idén och göra den till en produkt en gång i tiden, så försökte de att få mig till entreprenör. Och så visade det sig att det var inte så bra. Så att det behövs ju alla människor, både med olika hjärnor brukar jag tänka, för att vi ska ta steget och för att vi ska nå en bra utveckling här i Östergötland. Kunskapen finns, kunskapen utvecklas. Där den finns, där kommer också företagen att växa och blomstra. Hoppas vi alla får en bra dag och lycka till med dagen. Tack. God morgon och välkomna allihopa. Jag älskar att vara i den här lokalen. Den är helt fantastisk. Den här väggen ger så mycket inspiration tycker jag. Carina Malmgren heter jag. Jobbar på Region Östergötland med regionala tillväxtfrågor. I år är det sjunde året som vi arrangerar vecka 45. Som startade då av Linköpings universitet tillsammans med ett flertal andra aktörer. Och vi utvecklar konceptet och förändrar det år efter år. Och vi har de sista åren gjort det lite annorlunda. Och det hänger samman med att för några år sedan så bestämde man inom EU att alla regioner skulle arbeta fram en så kallad smart specialiseringsstrategi. Och varför skulle man göra det då? Jo, syftet var att stärka EUs konkurrenskraft. Och Östergötland, vi tog den här uppgiften på allvar och vi jobbade många aktörer tillsammans stenhårt för att titta på vilka är våra styrkor i vår region. Vad har vi stark forskning? Vad har vi ett starkt näringsliv? Och vad ska vi fokusera på? Och då landade vi in i fem olika områden där det ena är fokus idag, uppkopplade system och produkter. Igår hade vi visualisering och simulering i Norrköping. Och de tre andra områdena är avancerade material, logistik och miljönytta som affär. Och vad ska man då ha en sån här strategi till? Jo, den är bra därför att den ska hjälpa oss att fokusera och prioritera och inte låta alla blommor blomma alltid. Ett exempel är ju då att vi inom visualiseringsområdet då använde strategin när vi sen också skrev vår vindväxtansökan och fick vinsten Visual Sweden. Så det är ett exempel på hur man ska jobba målinriktat med en sån här strategi. Idag har ni har ett fullspäckat program framför er och jag tycker det ska bli jättespännande och roligt att få följa med under den här dagen. Och jag hoppas att ni alla kommer få det jättetrevligt. Tack! Hej allihopa och varmt välkomna även ni som har anslutit lite senare. Det finns massa platser framme. De var jätteschyssta de som kom tidigt och satte sig långt bak. Bara för att det skulle synas när ni kom. Kom ni också. Välkomna fram.
Varmt välkomna hit till Datatorn, till Mjärdevi och till Linköping. Och Linköpings dag under vecka 45. Precis som Carina sa här så är temat för dagen uppkopplade produkter och system ett av våra styrkeområden. Lena Miranda heter jag och jobbar till vardag som vd för Mjärdevi Science Park och har idag äran att få vara er konferensier och vägleda er genom den här dagen. Vi har valt att lyfta fram två olika områden idag och vi kommer ägna förmiddagen åt Smart Cities och eftermiddagen åt framtidens uppkopplade industrier. Och jag hoppas att det här programmet ska vara väldigt intressant och givande för er så att ni hänger kvar hela dagen tillsammans med oss. Vi ska gå igenom några praktiska grejer här under dagen. Till att börja med så jobbar vi den här dagen med en app som heter Meet App. Så ni som inte har laddat ner den här appen, fram med mobiltelefonerna nu. Och så går vi in i App Store allihopa. I App Store så letar ni på en app som heter Meet App. M-E-E-T-A-P-P. Och så laddar vi ner den. Och när vi har gjort det så kommer det stå att den efterfrågar ett event. Och då skriver ni vecka 45, litet V, inget mellanrum mellan vecka och 45. Och längst ner så kommer det då aktivera event. Och i den appen så har ni hela programmet för dagen. Ni har alla deltagarna. Ni har möjlighet att skicka in frågor till föreläsningarna. Och ni kommer dessutom få pushnotiser när det är dags att svara på frågor från föreläsarna under dagen. Så det här blir jättespännande. Det är ett nytt grepp för oss. Vi har inte jobbat med den här appen förut, men vi tycker det vore kul med lite interaktion mellan publik och föreläsare. Ni kommer också kunna se lite från det vi under dagen twittrar och instagrammar och taggar vecka 45 på den här skärmen. Så jag ser att det redan är några som börjar lägga upp lite olika bilder och texter. Jag skulle också vilja introducera några av mina kollegor för dagen. Anna Österlund, delprojektledare. Har ni några som helst frågor så vänd er gärna till henne. Niklas Sör, tekniker för dagen. Det är han som administrerar appen och ser till att allt fixas och trixas med här. Vi livesänder den här dagen och vi kommer också klippa filmerna och föreläsningarna efter dagen så de kommer finnas tillgängliga på YouTube. Och hjälp till det har vi av Jonathan Victorén. Kan vinka lite. Så, hej. Härligt. Så jättebra. Och vi har också Krelle som fotograferar hela dagen. Så om ni råkar hamna på bild så är det hans fel. Strålande. Det finns tre toaletter på det här våningsplanet och tre toaletter på våningsplanet en trappa upp. Och när ni klev in här så fann ni en rapport på er stol. Och det är en väldigt färsk rapport, kom från tryckeriet igår. Det är en nulägesanalys av hur det ser ut inom området uppkopplade produkter och system här i Östergötland. Och rapporten är framtagen av HiQ i ett samarbete med Mjärdevi Science Park och Region Östergötland inom ramen för styrkeområdet uppkopplade produkter och system. Innan vi släpper fram dagens första talare så skulle jag vilja överlämna ordet till Lasse på Datatorn. Varmt välkommen fram. Fantastisk lokal, eller hur? Ja, stor applåd. Tack så mycket Lena och tack för att ni alla har kommit hit idag trots snöstorm. Jättekul att ha er alla här. Jag heter Lars Handlund, jag är vd på Datatorn. Och det här är tredje året i rad som vi är värdar för vecka 45. Eller i alla fall en del av vecka 45. Och dealen när vi gör sådana här saker är att vi lånar ut våra lokaler mot att jag får komma upp här och skryta om lite vad vi gör. Så det tänkte jag göra idag med då. Och sen så också för att ni ska kunna slippa sitta och tänka på vad det här företaget håller på med bland plywood och betong
och istället kan fokusera på föreläsningarna. Vi är ett av Linköpings äldsta teknik- och IT-företag. Vi grundades för över 40 år sedan. Och sen vi grundades så har vi pysslat med i princip samma saker, och det är audiovisuella system, alltså system som man använder för att styra bild, ljud, ljus. Och de senaste 15 åren då är det framförallt bild som vi har fokuserat på. Vår produkt heter Watch Out, den som vi jobbar mest med, och det är marknadsledande multidisplay-systemet i världen. Och ett multisystem, det använder man när man som vi gör här bakom. Vi har 6 projektorer uppe på hyllan och så vill vi skapa en stor bild utan några skarvar. Och det används på museer, festivaler, besökscenter. Jag tror många som är här inne har kanske sett ljusshowen som projiceras på Linköpings slott runt nyår. Då är det våra system som ligger bakom det. Vi gör annars ganska få projekt här i regionen. Vi jobbar på det. Vi hoppas att det kan finnas fler möjligheter. Så är det någon som har några smarta idéer eller så får ni gärna ta kontakt med mig eller några av mina kollegor med sådana här brickor, så kan vi prata vidare. Och så var det här skrytprojektet då, som jag alltid visar. Och det senaste vi har är ett världsrekord som vi satte i Tyskland, i München, i våras. Där vi har 150 projektorer som skapar världens projicerade world's highest projected resolution image, heter det på engelska, jag vet inte vad jag säger på svenska. 149 projektorer som skapar det här. Över 211 miljoner pixlar totalt. Så det är den här typen av projekt som vi oftast jobbar med. Så är det någon som har något sånt här liten grej de vill styra upp, så prata med oss. Återigen, tack för att ni har kommit hit. Hoppas ni får en trevlig dag. Och har ni några tankar eller funderingar så hugg mig. Tack. Jo, just det. Sen skulle jag göra en till sak. För 2 veckor sedan tror jag det var, så hade vi en filmpremiär här hos oss för Linköpings kommuns nya reklamfilm. Och vi tänkte vi sparkar igång dagen med att visa den igen. Allt var möjligt. Vad skulle du göra då?